Då är det förhör med tilltalad Daniel Olsson i mål B 1860/20. Varsågod. Ja, jag börjar med. Jag kom hit till Borås i slutet av januari från Norrköping. Jag flyttade ner hit för jag hade problem med droger, tunga droger. Flyttade in på ett herberge här i Borås. Bodde där ett tag, fick återfall. Hamnade igen på gatan. Visste inte vad jag ska göra, hamnade till ingenting. Liksom. Kände inte så många här. Ingen. Och så jag drev runt liksom. Och försökte hitta vad jag ska kunna göra fast på få någon punkt liksom. Så då träffade jag Anders då efter ett tag. Och han var snäll och ställde upp och sa att jag kunde få sova där. Någon gång ibland liksom. Kunde duscha och sånt liksom. Så det var mycket droger med under den tiden också liksom. Väldigt mycket amfetamin. Och han var så snäll och ställde upp för mig, Anders. Så jag ställde upp och liksom hjälpte honom diska, städa. Alltså de praktiska grejerna liksom. Sen efter ett tag så det bara flög på liksom, så här, ut, alltså, in och ut från olika ställen, sova på, göra brott, sno kläder, alla möjliga stöder liksom, som jag kunde generera pengar till och kunna få tag i knarket. Liksom. Sen det här med den här incidenten som hände på gatan, andra juni, så är det så att jag skickade meddelande till Robin, ja, men det var för att Kimmo skulle komma. Inte att Edmund skulle dyka upp där, för det var med Kimmo. För jag fick höra det också, att Kimmo skulle komma. Och Jakob Gran hade jag pratat med ganska snabbt, några få ord. Sen la vi på, sen ringde han upp igen, sa vi några få ord liksom, fram och tillbaka. Så. Så att, men Robin kommer och till lägenheten dit, till Göta, så sitter jag i soffan. Anders var där uppe också en stund. Sen gick han ner, tog en kopp kaffe. Och säkert snackade ner. Jag vet inte exakt hur länge han var där nere, men han var där nere 5 minuter, 10 kanske. Jag vet inte, något sånt. Och då under den tiden så kom ju Edmund då till lägenheten. Och jag visste inte först att Anders hade sagt att han skulle komma med chacken, så det visste inte jag först. Så att han kommer dit, vi går in, sätter oss i fåtöljen som sagt, liksom, tittar på varandra. Han frågar mig en massa konstiga, jag vet inte vad han frågar mig, för frågar mig lite skumma grejer, du vet. Sen så kommer ju liksom Robin fram. Jag och Edmund tittar upp på honom som sagt, men att liksom man ser typ att någonting kommer hända liksom, det kommer bli något bråk eller alltså någonting sånt där. Så det blev det. Jag såg aldrig någon spark utdelas ifrån Edmund faktiskt. Det såg inte jag. Jag såg när Robin slog honom, det såg jag. Men inte att Edmund sparkade tillbaka liksom, eller någonting sånt. Så då hoppade jag in, tar tag i Edmund liksom. Och säger lugna ner dig liksom, ta det lugnt, ta det lugnt. Så släpper jag honom och hoppar bakåt lite grann så att vi får ett mellanrum med varandra i soffan. Och då ser jag att Robin då, böjer sig ner. Jag vet inte om den skrummar istället en platt eller om det är en kniv först. Det såg inte jag faktiskt överhuvudtaget. Så ser jag bara att han liksom gör en huggrörelse emot bröstkorgen där omkring hjärtat. Här omkring ungefär någonstans. Och så jag fryser, alltså jag blir helt så här. Jag kan inte röra på mig eller någonting. Jag bara tittar rakt fram och är helt stelt. Jag fattar inte vad som händer. Så Edmund ställer sig upp. Och typ står så här och tittar på oss tre. De är där liksom. Som en halvcirkel. Och då vänder han sig om och springer ut från lägenheten. Sen efter det så, jag vet inte hur lång tid det tog, men ett par sekunder, kanske några minuter. Då sticker Robin ut, gör sig av med föremålet han hade till att hugga med.
kommer tillbaka och det, alltså han var bara ute kanske 30 sekunder, en minut, alltså max alltså. Då kommer han tillbaka väldigt fort. Han står där inne, tittar runt lite och jag med, står där. Anders börjar gå utåt. Jag vet inte vilken väg han tog överhuvudtaget, det såg aldrig jag. Sen ute så går Robin därifrån också. Han sticker med därifrån, så jag tar på mig mina skor. Tar upp lite kläder som är mina, en garderob från golvet. Springer ut, ut från porten, sen vänster bortåt. Lägger mina kläder där i en cykelkorg. På en dagcykel då, som jag hade tänkt, ja, men här kan jag ta liksom. Men det var låst. Så då springer jag därifrån. Och under tiden jag är i det området typ och fortsätter springa så hör inte jag varken polis eller ambulans på väg. Liksom. Jag hör dem inte och jag ser dem inte någonstans liksom. Så jag har kuttat därifrån. Jag har väldigt svaga alltså, minnen och då, så här, små minnesluckor typ så här, om vilken väg jag tog. Vart exakt jag försvann iväg, men någonstans där under tiden så hittade jag en cykel och kommer på mig själv och bara, jag måste dra till polisen. Så jag cyklar ner till polisen och fick prata med en affärsledare där, Niklas tror jag han heter, förklara vad som hade hänt i lägenheten där jag hade varit och sett det här som hade hänt. Så jag förklarade för honom så gott jag kunde. Men grejen var ju, jag var ju så pass chockad under den första tiden när jag satt i arresten och sen på häktesförhandlingen när jag var släppt. Det är också en dimma på ett sätt alltså, för att jag kommer inte ihåg så mycket, för jag sitter då med min advokat David och han skjutsar mig upp till Norrköping till min mamma så jag kan lite åka dit och försöka smälta allting och vad jag sett och det här liksom på det här sättet. Så när jag är i Norrköping, inte många dagar, jag tror det var där 5, kanske 6 dagar i Norrköping. Så ringer David till mig och säger att jag är häktad i min frånvaro. Så då går jag automatiskt direkt till polisstationen i Norrköping för att lämna in mig själv. Och säga här, jag är med i det här dådet liksom på det här sättet men då vill inte häktet i Norrköping ta emot mig. Så de säger, ja, men du kan gå för inga platser. Liksom så där. Och så ringer jag till David och säger det, att nej, de tar inte emot mig. De sätter mig inte några platser eller någonting sådär. Så att, ja, vad ska jag göra nu? Så han sa till mig, han bara, men vänta, jag kommer om en halvtimme typ. 20 minuter, en halvtimme. Så då kommer David dit, pratar med polisen i receptionen. Så fick vi gå ut från vanliga entrén, sen gå runt polishuset på sidan och in på kvällsentrén som de har igen, på kvällarna då, från 6 och framåt. Och då tog de emot mig, först och främst när David hade pratat med dem och förklarat att han är med i det här dådet och han har sett att han ska häktas i Borås, det är från liksom, häktad i sin frånvaro. Så och sen kom vi hit. Tror det var den 12 juni jag kom hit tillbaka då. Och jag var häktad den 13. Alltså så här fick jag komma upp i häktescellen då. Annars var jag på arresten första natten här. Vid 12-13. Tack. Åklagaren, varsågod. Tack. Jag tänker att vi backar tillbaka lite till... Du började med att berätta bland annat att du lärde känna Anders då. Vad har ni haft för relation? Eller vad har ni gjort ihop? Det var ju som jag sa. Liksom. Han var snäll och hjälpte mig att fixa så att jag kunde sova hos honom. Lite då och då. Han hjälpte även till att jag fick smaka om hans mat och sånt också. Så att det var ju mer alltså, vänskapsrelation typ. Alltså. Man hjälpte varandra typ, han hade ju svårt för vissa grejer, då hjälpte jag honom med det, typ diska och sådana grejer för att han hade svårt att gå det, så det är klart jag hjälpte honom för det. Okej, och Robin och du då? Jag i slutet typ, alltså,
Jag har inte umgått så mycket alls. Alltså, det är bara droger däremellan också. Liksom. Bara. Det är, jag känner inte honom på det sättet. Utan det är mer en ytlig bekant. Om man säger så. Vad har ni gjort ihop då? Eller vad har ni... Vi stal ju grejer från olika affärer i Knalleland, tror jag det var, några gånger så där. Sen har det varit mycket amfetamin och ja, liksom, varit och hämtat och droger bara. Små cyklar, det är det. Vi pratade om det här med bötning och så innan. Har ni haft något sånt ihop? Nej. Inte? Okej. Den här dagen då, så sa du att du visste inte att Edmund skulle komma, som jag förstår det. Ja. Så vad var det första du fick höra? Eller hur, alltså, hur märkte du? Jag visste, alltså, jag hörde att Kimmo skulle komma. Och jag hade inte pratat med Edmund eller någon. Alltså Jakob pratade jag med. Ganska snabbt, som jag sa. Och så att... Nej, det var väl typ, alltså, jag förstod väl sen efter ett tag att han skulle komma också, Edmund då. Men jag trodde det var Kimmo som skulle komma först, faktiskt. Hur förstod du att det var Edmund? När jag såg det, han kom. När han kom? Ja, då var det Edmund. Mm. Jag trodde det var Kimmo som skulle komma först. Har ni pratat om det? Ja, och Kimmo. Ja, nej, men jag menar, du och Robin och Anders, pratade ni något med varandra om det här? Nej, inte så. Det var ju mest jag och Anders som pratade med varandra. Robin kom ju sen vart efter, liksom. Och nej, ingenting så på det här sättet, faktiskt. Så jag är inte en våldsam person. Jag har aldrig blivit dömd för något våldsbrott eller någonting sånt. Liksom. Det är bara skitsaker jag blir, alltså, dömd för narkotikabrott. Okej. Men så beskrev du då att Anders, han gick ner för att ta kaffe. Ja. Och så kommer Edmund. Ja. Vad är han på för humör? Han verkar avslappnad, men ändå så här, som man säger. Det märks att det är någonting som... Alltså, han stör sig på eller någonting. Liksom, så. Jag kan inte få grepp om var, men annars var han ganska lugn. I början, liksom. Vad säger ni då? Jascha, säger Anna. Och sen kommer han in och sätter sig. Och då blir det typ att han tar upp några grejer som handlar tydligen om mig och andra saker. Då. Men jag sa, nej, det är inte jag. Så försöker han slå emot mig då, efter det där. Så jag tar tag i honom, som jag visat på rekonstruktionsvideon och den. Så släpper jag, liksom, som sagt. Just det. Och då är liksom, då ser jag att Robin böjer sig och tar upp någonting. En skruvmejs eller en kniv, jag vet inte, något form av stickvapen. Och hugger honom. Just det. Men det här som ni pratade om, att han tog upp saker mot dig, eller vad sa du? Om han hade sagt att jag hade stulit saker från honom, eller Kimmo. Sådär. Men nej. Alltså. Men då sa du att det hade du inte, eller vad? Nej, det är bara ryktesvägar. Liksom. Så att alltid är det så inom ryktesvägen i missbruket. Det kriminella mycket så här är liksom. Det är en fjärde till den här ganska fort, om man säger så. Okej. Och så sitter ni där och pratar lite. Hur är det med stämningen då då? Efter jag lugnade ner då, menar du, eller före? Nej, före. Alltså det är som jag säger, han är irriterad på någon. Alltså, och han är ändå relativt lugn så, men han höjer rösten lite grann och så emellanåt. Okej. Alltså, och sen det här, försöker han slå dig då? Eller han... Alltså under den här samtalsgrejen är jag. Jag är irriterad och säger att jag som har stulit hans byxor, tror jag det var. Eller någonting, liksom. Varför ska jag göra det därför? Liksom, han är kortare än mig också, så alltså, ja. Nej. Så då var det, han var ju påverkad av något också, säkert. Jag kan inte säga vad han glansiga ögonen, men... Och så började vi tjafsa, han började tjafsa mer med mig, jag tjafsade tillbaka. Och slår den, jag parerar undan och håller fast den. Just det.
Och när jag håller fast så lugnar han ner sig ganska snabbt. Jag släpper honom, då fortfarande är det lugnt. Typ som att, okej, men... Okej. Okay. Det är okej mellan oss, eller vad man ska säga, liksom. Hinner ni börja prata om något annat sen där då? Eller vad händer efter när ni är lugna båda? Alltså vi tittar på varandra en stund. Alltså såhär, man inte säger något typ. Men sen under den tiden kommer ju Robin också liksom direkt. Så. Och det är då Robin slår honom och allt det där liksom hit och dit. Och, ja. Så, vad sa du nu? Då kommer Robin och så... Han säger någonting, sen slår han honom. Han slår honom? Mm. Sen ser jag att efter att ha fått, jag vet inte om han sparkade eller inte, jag kan inte säga heller, jag kommer inte ihåg det faktiskt. Jag såg inte det heller. Vem? Han fick en spark. Du vet inte om han fick en spark eller om han inte... Jag tittade aldrig på det här. Jag tittade på Edmund, jag tittade aldrig bakåt så liksom. Jag tittade framåt på honom. Så jag såg inte att han sparkade på det sättet. Och han sparkade definitivt inte mig heller. Han har inte sparkat dig? Nej. Gjorde han inte. Och jag kan också säga att det fanns ingen kniv mellan mig och honom heller. För hade det gjort det så skulle jag satt mig på den. För att vi först satt så här nära, så hade det varit någon så hade jag fått den i låret eller ryggen eller något. Men nej, det fanns ingen kniv där. Där i soffan mellan er? Ja. Stämmer, där fanns det inte. Nej. Utan där stickvapnet som kom upp, det var från golvet. Från golvet eller från Robin? Från golvet. Från golvet. Du kan ta den lite närmare, eller det är bara jag som hör. Så den låg på golvet. Såg du den där, vad det nu var, innan den togs upp? Eller, alltså var det något du tänkte på innan, menar jag? Nej, inte. Nej, det kan jag inte påstå att jag gjorde. Jag var ju mer, alltså... Och kolla vad Edmund gjorde, alltså på det sättet. Sen tittade jag sneglade lite åt höger och såg att Robin böjde sig ner. Och tar upp det här stickvapnet då. Jag tänker även innan, för du hade väl varit i lägenheten hela den dagen? Jag vet faktiskt inte vart det där kom ifrån. Nej. Om någon hade den på sig och tappade den. Nej. Det kan jag inte säga, för jag vet inte. Jag vet bara att han plockade upp det från golvet. Och Anders, du berättade att han är borta 5-10 minuter. Och sen? Kommer han upp. Han ser allt det här tumultet som är under ganska korta minuter kan man säga. Och han står även där också när Robin gör det där hugget. Men grejen är att varken jag eller Anders så höll vi aldrig fast i honom på det sättet. För att han skulle bli huggen liksom. Jag satt en bit ifrån, Anders stod en bit ifrån. Robin stod typ lite, alltså, ett steg bakom honom, alltså framför Edmund. Böjer sig ner, tar upp den, kliver ett steg och samtidigt hugger liksom. Och då varken jag eller Anders är i närheten av Edmund. Nej, okej. Innan dess, du har ju berättat om det här med att Edmund slår mot dig och du parerar då. Och i det läget att du liksom håller fast honom för att lugna ner honom. Och sen så har du berättat om att Robin slår Edmund. Kan det ha varit så att slaget har kommit tidigare? Eller liksom i vilken ordning? Ja, slaget kom först av allting om man ska säga så. Först. Och sen kommer... Edmunds attack mot mig. Okej, så Robins slag mot Edmund. Och sen efter det så hoppar Edmund på, alltså försöker slå mig då. Okej, då försöker han slå dig. Ja, för han trodde väl att jag skulle liksom backa upp Robin eller stötta honom på något sätt i det där. Och jag satt ju bara helt lugnt liksom. Så får jag se att min knytnäve kommer, då parerar det, håller fast, släpper. Och då släpper du? Ja. Okej. För jag kände att han var lugn, alltså som jag sa innan också. Han är väldigt lugn. Så då har jag ingenting. Så då har jag ingen anledning till att hålla fast honom längre. Så anser jag. För att han är lugn ner sig liksom. Så, ja. Okej. Men det här samtalet som du berättade om, att du och Edmund har när ni pratar om, eller när han säger att du har tagit saker eller från honom och så. Är Robin i rummet då?
Han kommer strax efter den meningen, tror jag. Mm. Jag vet inte vad han sa, men någonting. Mm. Och sen fick Edmund en smäll. Och då fick Edmund en smäll. Var, den här smällen, var den hård, eller? Det ska jag säga. Alltså, jag kan inte säga om det var hård eller lös. För jag var inte den som tog emot det. Jag såg att han träffade, men... Mm. Så jag vet inte vilken kraft han träffade, men det... Nej, det vet jag inte. Verkade han reagera på? Ja, det gjorde han såklart. Alltså, men jag vet inte... Jag har aldrig sett Ed fått någon smäll förut. Liksom. Jag vet inte hur han reagerar. Nej. Jag vet inte det. Okay. Jag liksom har träffat honom två gånger. Mm. Okej. Okay. Och det här hugget... Du har ju visat på rekonstruktionen också. Var det så som du visade där? Ja. Mm. Du och Edmund sitter i soffan. Ja, en liten bit som du vet från filmen också. Mm. Så alltså, kan det vara så här bit kanske. Lite mer. Jag är ändå 40. Mellanrummet mellan er, eller? Ja. Vad är det du visar? Ja, mellan 40 till 50. Mm. Och Anders, då är han... bakom soffan, om man säger så. Mm. Ja. Så inte så bakom, men jämte, fast på andra sidan, man ser närmare sin säng. Mm. Okej. Okay. Sen då efter Edmund har gått ut. Mm. Vad gör ni något i lägenheten? Nej. Inte vad jag kommer ihåg. Förutom att Anders går ju ganska, inte direkt, men några minuter kanske efter Edmund. Mm. Robin sticker ju och gömmer vapnet och kommer tillbaka och sen drar han och jag drar. Mm. Så jag vet inte vart de, alltså vilken vägar de tog eller någonting sånt, det vet jag faktiskt inte. Jag tänker lite på det här lakanet som ligger där på golvet. Ja. Som är blodigt och så ser det ut som att det är uttorkat eller så. Mm. Ett smetat blod. Vet du hur det är? Uppstår. Nej, jag vet faktiskt inte. Jag vet inte. Nej. Det verkar som att någon har torkat upp. Eller i alla fall. Så jag tänkte inte på så mycket vad som fanns. Eller hur det såg ut där inne. Överhuvudtaget. Alltså jag hade väldigt nyseende. Chockad. Väldigt chockad. Och rädd. Också på ett sätt. Visste inte vad jag skulle göra eller vad jag skulle prata med eller någonting. Men jag kom till mitt, alltså, ska jag säga, jag kom underfund att det var bättre att jag åkte till polisen. Mm. Och förklarade så vart jag kunde till en början. Men jag var fortfarande helt borta, om man säger så, i chocken. Mm. Vad får du med dig för saker därifrån? Jag får med mig några byxor. Några långa med tröjor, någon t-shirt, typ. Mm. Ja. Och sen mina skor som jag på mig. Mm. Men annars så... Nej. Hur är det med telefoner? Jag tror det kan hända att jag fick tag i fel telefon när jag sprang därifrån. Mm. Och liksom dumpade den bara snabbt. Jag fann, men nej, för min... Så jag fick reda på, sen låg min telefon kvar där. Mm. Ja, så att... Ja, jag vet, jag fick nog fel telefon när jag sprang därifrån. Så jag såg att det inte var min, så dumpade den direkt liksom. Och sprang. Jag visade bild på någon blomkruka där. Ja. Det kan vara möjligt att jag kastade det. Som jag sagt, jag har väldigt svaga minnesbilder från den dagen. Mm. Även just nu liksom, det är så länge sedan. Alltså, okej. Men så cyklar du, eller går först och så cyklar sen till polisen? Ja. Vad tänker du då? Alltså, vad tänker jag? Det är svårt att säga faktiskt. För att, som jag berättade, jag var ju väldigt... Alltså chockad, väldigt chockad, skakig, ledsen, visste inte vad jag skulle göra eller vad jag hette, eller, alltså jag fattade ingenting. Jag satt bara där som en fågelholk typ, och bara tittade.
Så kommer jag absolut inte ihåg direkt vad som sades i det första förhöret överhuvudtaget med, innan min försvarare kom. Nej. Ja, sen när han kom så kom jag inte heller ihåg vad vi hade framför faktiskt. Som jag säger, allting började liksom falla på plats när jag släpptes den femte. Jag fick åka upp till min mamma i lugn och hjälpa henne då. Jag kunde kurera mig själv på något sätt då. Men det var då saker och ting började liksom ljusna till, om man säger, om vissa delar. Men när du cyklar eller tar dig mot polisen, vad tänker du att du ska berätta? Eller varför alltså, ska du cykla? Jag vill ju bara rent få mitt namn. Att jag har ingenting med den händelsen som hände att göra. Ja, faktiskt. För det där, jag gillar det verkligen inte. Så det var därför jag cyklade dit också. Och sen, jag visste inte vad jag skulle annars göra. För jag är ju där på plats, men det är inte jag som gör det. Alltså jag är ingen drivande faktor i det här, alltså i den här händelsen överhuvudtaget. Så det var liksom, åka ner dit och liksom rent få mig själv. För att inte jag har någonting med det här att göra. Och då kommer jag ihåg, det är det enda typ jag kommer ihåg ganska starkt. För då säger polisen till mig att jag är anhållen för misstänkt för mord. Och då tappar jag hakan typ. Alltså, så det var ett skämt först, ärligt talat. Alltså, jag fattar inte vad som hände. Och att det var mord liksom, jag kan knappt förstå det än idag att jag har varit med om och sett det liksom. I början, jag kan ställa för att läsa upp sen kanske, men du berättar ju om den här händelsen och då vill du först i början inte kännas vid vad de här personerna heter, Anders och Robin, och till en början så nämner du ju inte heller att du har bott hos Anders, utan du säger att du kom dit bara för att få en sovplats för natten och sådär. Hur kommer det sig? För att jag inte ville blanda in folk. På det sättet, de som var där, de får ta hand om det. De har sett och varit med om det. Så det är därför inte jag ville säga något annans namn. Jag gjorde inte det på väldigt många förhör. Utan jag associerade till istället den äldre killen och den yngre killen. Så på så sätt. Så att, nej. Jag tänker att du cyklar ju ändå till polisen och du vill ju berätta om detta. Men ändå vill du inte berätta svårt vem som har gjort det. Det är svårt, alltså, nej, det vill jag inte. Jag ville på ett sätt, men jag ville inte säga några namn. Nej. För att, orolig, nervös. Jag tänker ändå att du frivilligt vill berätta. Och att du menar att du ville rent få ditt namn. Och att då är det ju kanske bra att berätta allt som har hänt och vilka som har gjort det och så, för att inte man själv ska vara med på det. Det kan nog stämma mycket väl så. Men att för mig är det ändå ganska svårt och vilja säga namn för det biten ändå. För att jag har ju haft ganska långt förflutet inom kriminalitet och droger. Så att det är, och jag kan ju bara ta hand om det jag har sett och vad jag upplevde på det här sättet. Det säger vad de andra har upplevt och hur de upplevde det, eller hur de såg på det. Det kan inte jag säga överhuvudtaget faktiskt. Så att jag är därför valde jag att inte säga några namn, för jag är orolig, rädd. Jag liksom, visste inte hur jag ska agera eller vad jag ska säga. Eller någonting. Alltså det. Okej. Jag tänkte på, vi pratade ju om Edmunds telefon och din telefon. Har du lånat Anders telefon?
vid tillfälle tidigare? Ja, det har jag gjort någon gång, vet jag. Jag hörde av mig till min morsa. Från honom. Mm. Och sen som jag har hjälpt honom att låsa upp telefonen och fixa igång med wifi till den. Liksom. Men annars så... Har du skrivit från hans telefon? Ja, till min mamma, ja. Bara det? Ja. Mm. Den här dagen, har du skrivit någonting på från hans telefon? Den 2 juni? Nej, jag har min egen telefon. Mm. Har den funkat och varit... Min, ja. Mm. Ja. Igång och okej, okay, så. Mm. Så jag vet inte vem det är som har skrivit meddelande. Nej. I mitt namn då, i syfte. Nej. Jag kallas inte för det här i Borås. Jag kallas för Daniel eller Danny. Här. Jag tänkte vi kan kolla på det. De här meddelandena. Det är några olika jag tänker på här i den här ärendeanalysen. Jag ska ta fram dem och lägga på dem. På sidan 27. Det här har vi varit inne på tidigare. Och jag ställer ju frågan om de här meddelandena till Anders. Mm. Här är ju skickat från Edmund till Anders telefon. Var den där också nu? Undrar om Kimmo är hos dig. Han är på väg, tror jag, till dig. Ja. Han får tag i Jakob. Och så jag tror det har pratat med Jakob nyss. Är det du som har skrivit detta? Nej. Inte? Men du hade i och för sig pratat med Jakob. Ja. Mm. Nej, men varför ska jag då skriva från hans telefon? Jag har min egen fungerande telefon som kan ringa och skriva. Det inte jag. Nej. För Anders säger ju att den här delen av konversationen känner inte han igen. Att det måste vara någon annan som har skrivit här. Det är inte jag i alla fall. Det är inte du? Nej. Nej. Det låter ju lite som du eftersom det står just om det här med Jakob. Och du är den som verkar ha haft kontakt med Jakob, så vi ju. Ja. Mm. Ja, det kan jag säga. Jag har haft kontakt med Jakob. Ja, men det var... Nej. Inte jag. Nej. Den här konversationen fortsätter ju. Och här i den här delen, lite senare, så har ju Anders berättat, nu är vi på sidan 28, att den här delen med att han ska gå ner och hämta mat hos personalen och så, det har han skrivit. Mm. Sa han någonting till dig? Nej. I det här läget? Nej, inte vad jag minns. Nej. I det här tidigare läget här då, vid 14.30, pratade du med Anders något om... Om det? Ja, om att Edmund har frågat om Kimmo är där och... Jag kan ha nämnt att jag pratade med Jakob. Mm. På så sätt. Mm. Men jag har gjort. Så ni kan ha haft en konversation kring det här ungefär? Ja, jag har ju sagt till Anders att jag pratade med Jakob. Mm. Ja. Mm. Ja, jag kan inte säga så mycket mer. Jag ska gå fram till sista delen här, skickar Edmund till Anders klockan 16.06, det är sidan 35. Mm. Att han är utanför nu, vilket ju låter som att han är på plats då. Är det här något du har sett? Det här meddelandet? Nej. Nej. Ja. Hur var det den här dagen med att komma in i porten och så, tänker jag på? Ibland står porten öppen. Mm. Ibland är den låst. Alltså, ja, jag kan inte säga. Jag minns inte om den var öppen eller låst. Nej. För det... Vid det här tillfället så var... var Anders ute och drack kaffe kring den tiden, eller? Ja, kan stämma.
Det kan stämma. Jag kan inte säga exakt, men ja, kanske. Okej. Okay. Men hur kom Edmund in? Jag vet inte. Jag ser porten, den kanske var öppen. Eller kanske alltså, någon har pillat in en cigarettfimp i låsgrejen. Okej. Ja. Så var träffade du Edmund första gången? Inne i hans lägenhet. Anders. Mm. Alltså, när han kommer in i lägenheten? Han kommer upp dit, ja. Då träffar jag honom. Mm. Anders. Okej. Jag ska gå till det som rör det här som skickas den 19 maj. Mm. Det här vi tittat på innan. Mm. Det är sidan 22 i ärendeanalysen. Det är från Anders telefon till Edmunds. Det här med jag kommer våldta dig i röven och ja. Du ska dö MBH Daniel Olsson. Mm. Nej, det är inte jag. Det är inte du. Jag har min egen telefon då med, fortfarande. Mm. Ja. Anders menar att det är ju inte han heller. Nej. Nej. Men jag vet inte vem det kan vara. Inte är det jag i alla fall. Det är inte du? Nej. Men du var i och för sig vid den här tidpunkten hemma hos Anders mycket. Kan nog stämma. Men varför ska jag skriva till alltså, från hans när jag kan skriva från min egen? Mm. Nej, jag vet inte. Jag frågar. Det var helt ologiskt. Mm. Jag har min egen telefon och det funkar. Jag skriver meddelande också. Samtidigt som den här tiden är någonstans. Mm. Ja, så, nej. Kan det ha varit mer folk där eller inte? Jag kommer faktiskt inte ihåg. Nej. Jag ska ta fram ett annat meddelande här bara. Nej, vi ska se, vi hade den här. Jag ska bara... Det är när du skickar, det är ju samma dag här. Och frågar Madeleine Hattaja om Edmunds telefonnummer. Mm. Men om du kommer ihåg det... Det är sidan 792. Det är också den 19 maj. Mm. Var det någon kommentar till det? Att du skrivit det där? Om du har skrivit det och varför du kallar honom bögen och om du är arg eller... Ja. Nej, jag hade fått reda på att min väska hade försvunnit därifrån. Och jag fick höra att det var han var där och Kimmo var där. Mm. Så klart jag blev irriterad. Men min väska försvinner. Jag hade datorer där. Mm. Klart jag blev irriterad. Men nej. Ja. Så jag var nog ganska irriterad när jag skrev det där meddelandet. Ja. Mm. Mm. Okej. Okay. Men jag visste inte... Och då hade du då inte hans nummer tolkade som? Nej. Jag träffade personen två gånger. Mm. Så alltså, varför ska jag ha numret till honom? Det ser inte ut som att du får något svar... Eller det kommer ju långt senare, det där svaret är ju, verkar ju handla om något annat. Mm. Får du tag på Edmunds nummer då? Nej. Jag har aldrig haft hans nummer. Nej. Jag tänker att det kanske är därför som du kanske har haft behov av att låna Anders telefon för att få kontakt med Edmund. Jag vill ha... Nej. Alltså om jag ska ha tag i honom på det sättet så vill jag ringa från min telefon. Varför ska jag använda någon annans? Ja, för att du inte har hans nummer menar jag. Ja, men jag kan ju fråga folk om de har nummer. Som jag gjorde där. Mm. Men du fick inte tag på hans nummer? Nej. Nej. Jo, jag fick tag i ett gammalt nummer. Okej. Okay. Det var funktionellt. Ja, det var inte aktiverat. Eller... Nej. Okej. Okay. Att... Men då var du i alla fall lite arg här. Den 19 maj. Ja, irriterad var jag. Mm. Kan du berätta om det då? Jag gjorde det precis. Ja, men det här med väskan och hur det gick till. Jag vet inte hur det gick till, att de, hur de tog den, eller vem det var som tog den, eller när de tog den. Nej. Jag vet bara att de två hade varit i lägenheten och den väskan hade försvunnit. Men jag vet inte vem det var att ta dem, eller när de gjorde det som sagt. Nej, okej. Okay. Men det var en väska som var din och som fanns hos... Anders. Anders. Ja. Var du
arg på Kim också här, eller? Nu säger han ju irriterad. Irriterad. Ja, det är en väldigt stor skillnad på det faktiskt. Okay. Ja, det var jag. Jag har sagt det. Mm. Jag sa det, vad man ska säga det. Jag sa det precis 3 gånger. Mm. Ja, jag var irriterad på Edmund. Ja, jag var irriterad på Kimmo. Mm. Okay. Men jag vet inte vem av de två jag ska lägga fokus på. Nej. Men. Okej. Okay. Och vad var det för saker du hade blivit av med? Min väska med datorer i. Datorer? Ja, och kläder. Mm. Och kläder? Mm. Mm. Berättar du det för Anders? Pratar ni om det? Nej. Inte på det sättet. Han sa bara min väska var borta. Mm. Men sen nej. Har du och Robin pratat om det? Nej, faktiskt inte. Inte på det sättet. Jag har sagt till folk att jag vet att någon av de två har stulit min väska. Mm. Och det är oftast de personerna som kommer förbi Anders. Typ ta en kaffe, spela mulle. Alltså, ingen mer så. Nej. Men det var inte skäl nog för dig att skriva så här? Nej, nej, nej. Jag har inte skrivit det där ens. Nej. Brukar du uttrycka dig så i och för sig? Jävla hora och tönt. Kan hända att jag säger så. Mm. Kan hända. Mm. När din advokat gick igenom här i början så sa han att du brukar inte kalla dig Daniel Olsson. Nej. Eller att du inte har kallat dig det sedan du flyttade till Borås. Ja, det stämmer. Mm. Vad har du kallat dig då? Danny eller Danny. Mm. Du har ju varit hos Anders ganska mycket sista tiden här. Vet du om det varit någon annan som heter Daniel Olsson som har varit där? Ja, jag vet. Inte vad du vet? Jag svarar på det faktiskt, jag vet inte. Nej. Jag känner inte alla som kommer dit. Liksom. Jag är inte där hela tiden heller. Så. Nej. Mm. Okej. Okay. Man hittar ju... Vi har gått igenom teknisk bevisning och sånt. Så jag har visat DNA-träffar och sånt som vi hittade på Edmunds tröja. Ja. Och på hans ryggsäck. Ja. Och då hittar man ju ditt DNA och Anders DNA och Edmunds eget DNA. Inte ryggsäcken va? Nej, på ryggsäcken är det bara Anders DNA och Edmunds DNA. Mm. Har du någon tanke kring det och hur det har kommit dit? Mitt DNA hamnar på honom. Mm, både ditt och Anders. Jag kan inte säga varför Anders är där. Jag kan inte, jag säger, ja, jag höll ju fast på honom, sa jag. Och honom lugnade ner sig. Därav kom mitt DNA. Mm. Så det är från det tillfället? Ja. Mm. Och Anders, förstår jag det som vad du har sett, har bara stått en bit ifrån? Ja. Mm. Han gjorde ingenting. Han stod bara där typ och var säkert irriterad för att det höll på... Massa skit i uppe liksom. Mm. Hostade han? Ja, det gjorde han. Han var riktigt dålig för 1-2 veckor, lite mer kanske. Mm. Hur gjorde han när han hostade? Som var alla människor. Ja, men jag tänker i armväcket eller liksom? Ibland i armväcket, ibland inte. Alltså... Mm. Okej. Okay. Också. Han väcker ibland, ibland inte. Mm. Så. Jag tänkte på... Ja, jag förstår att du menar att du har inte skickat det här från Anders telefon. Men jag funderar ju lite på, som du ändå säger, att du fått med dig Edmunds telefon. Där ju det här har kunnat gå och se hotet. Och det står ju ändå underskrivet med ditt förnamn och efternamn. Jag tycker bara att det är ju liksom lite försvårande. Det
lite svårt att förstå att det inte skulle ha med det att göra. Men hur många gånger måste jag säga det? Det är inte jag som har skrivit det där. Jag har ju min egen telefon och skickar meddelande nästan exakt samtidigt som där meddelandet kom. Mm. Ja, så ska jag sitta med två telefoner då? Finns det DNA överhuvudtaget på hans telefon, Anders? Nej. Nej. Så jag har ju fortfarande bara min egen telefon. Mm. Jag liksom bröstar det jag har gjort och säger ärligt vad jag har gjort. Mm. Hade jag skrivit det så hade jag sagt det. Hade du det? Ja, det hade jag. Jag gick ut polisen självmant liksom. Mm. För att berätta vad jag hade sett. Mm. Vad jag upplevde. Varför skulle jag då ljuga om en sån grej? Okej. Okay. Jag tänkte på just det här som du var inne på. Med vad du säger till polisen i det här första förhöret. Du har ju sagt att du kommer knappt ihåg. Mm. Minns du någonting som du har sagt? I stort sett nej. Nej. Se om jag kan påminna dig lite här. Det är ett förhör som börjar på sidan 1675. Mm. Och det påbörjas 1731. Då kan jag säga bara till rätten. Bara så att det är det här förut jag nämnde sakframställningsvis. Att som är 9 minuter långt utan försvarare. Det absolut första förhöret. Mm. Ja. Precis, det är ju det första förhöret när du kommer till polisen och vill berätta om detta. Och det spelas in på ljudband och det är dialogform. Och då börjar det här längst ner på sidan 1675. Och så får du frågan, vad är det du har sett? Och då så säger du, jag såg han blir knivhuggen, eller ja, med något i alla fall. Och att så pratar du om att du mår dåligt och att du är rädd. Och sen så nämns det ju här att det var i en lägenhet. Och sen så tänkte jag lite det här med vem är du rädd för, får du frågan om, eller varför du är rädd. Då så säger du att du är rädd för grabbarna som gjorde det här. Kan du utveckla det lite? Eller vad? Nej, som jag säger, det ringer ingen klocka på så sätt. Nej. Jag förklarar att jag har väldigt små minnen från den tiden. Från första eller andra till femte. Mm. Och även efter denna. Mm. Så har jag... Nej. Men det här med att du säger att du är... rädd för grabbarna. Jag vet inte ens vad jag sa, ärligt talat. Nej. Jag sitter och förklarar det hur många gånger som helst. Liksom. Mm. Men du vill ändå påstå att jag har sagt det. Eller, alltså, så, mm. alltså. Det finns ju inspelat. Så det... Ja, det finns det. Det vet jag också. Det mm. Alla fall har inspelats. Men jag har inte varit i mitt fulla sinne när jag har haft när du har sagt det. Ja. För sen på sidan 1677... Så säger du någonting om att du vill överlämna dig själv. Och det vet jag inte riktigt vad du menar med. Men sen så säger du här mitt på den här sidan. För att jag såg, jag var delaktig i skiten. Och så får du frågan på vilket sätt då. Och det var inte jag som högg, det var någon annan kille. Vad kommer det sig att du säger så här? Jag vet inte. Nej. Jag säger det hela tiden. Jag vet inte varför. Alltså, kanske för att jag var chockad. Mm. Av saker och ting som hade hänt. Alltså, jag förstod inte. Ja. Nej. Så att jag säger det igen. Jag vet knappt inte ens vad jag sagt det. I första fallet. För jag har ingen minne av det. Överhuvudtaget. Jag vet att jag kom dit. Och sen att de säger att jag anhåller för mord. Mm. Det är de två stora grejerna jag kommer ihåg. Liksom. Resten är... Mm. Ingenting. Sen när jag hade förhör med David efter någon dag så kom jag inte heller ihåg vad han sa. Eller vad jag sa. Mm. Överhuvudtaget. Jag minns knappt inte. Mm. Så ja. Jag förstår att du friskar upp mitt minne men nej, det är jag ingen. Du kommer inte ihåg? Nej, faktiskt inte. Tyvärr. Du går ju vidare sen hem och så står det var inte jag som högg, det var någon annan kille. Har du sagt? Och sen då, vi var hos någon. Jag vet inte vem det var. Han var skyldig pengar och grejer. Vad handlar det om för pengar? Kommer inte ihåg fortfarande. Alltså, nej.
Och är det några skulder som du någon annan hade? Jag vet inte. Och jag kommer inte ihåg heller. Daniel, vänta tills frågan. Sen kan du svara. Det blir inte bättre av att vi pratar i mun på varandra. Jag vet inte. Nej, okej. Okay. Och sen så står det då så här. Förhörsledaren undrar, han var skyldig pengar. Och så står antecknat att du har sagt så här. Och så skulle vi hålla fast, hålla kvar honom där. Och jag vet inte vad som hände. Men en av snubbarna, han fick en flipp eller något. Jag vet inte. Ja, knivhögg han. Jag tycker att det är väldigt intressant det här med att du säger att ni skulle hålla fast eller hålla kvar honom där. Vad menar du? Jag vet inte. Med det? Jag vet inte. Och då undrar förhörsledaren, du var med de som skulle kräva den här personen på pengar, är det rätt så? Och då så svarar du, jag behövde pengar, det var ett jobb. Ingen minne. Du har inget minne av det? Nej. Som jag sagt flera gånger om, jag kommer inte ihåg vad förhören var första tiden, ärligt talat. Vad kommer det sig då, att du inte kommer ihåg? Jag var chockad. Definitivt chockad. Jag hade inte sovit på länge. Jag vaknade flera dagar. Mm. Och så hände det här. Jag har aldrig sett eller varit med om en sån grej förut på det här sättet. Nej. Och jag vet inte. Du vet inte? Jag vet inte vad jag sagt eller alltså, någonting som första tiden. Tänk på det här som Robin har berättat, att ni pratade med varandra den här dagen och att du har sagt till Robin att Edmund skulle komma och att det var därför som Robin kom till Anders, cyklade dit. Nej, jag sa aldrig att han skulle komma. Du har inte sagt så? Har Robin hittat på det då? Jag vet inte. Nej. Jag har inte sagt det. Jag menar att Kimmo skulle komma. För din del, handlade det om den här väskan som de eventuellt hade tagit från dig? Ja, jag ville veta om det var som hade tagit den. Men ville du veta, var det därför som du ville träffa Kimmo här den 2 juni? Ja. Mm. Det är för att jag vill veta vem av de två som tog min väska. Visste Robin det? Kan ha hänt, ja. Jag kanske har sagt det, någon annan kanske har sagt det, jag vet inte. Känner du Kimmo bättre än Edmund eller? Nej. Nej, Jakob då som du hade kontakt med? Nej. Nej. Alltså jag, den enda personen som jag har träffat, om man säger, var ett par gånger mer än alla andra, det är Anders. Annars så vet inte jag, eller jag har bara hört namn på folk här i Borås, men jag känner ingen. Jag är inte ens härifrån. Nej. Tror du att Edmund skulle ha kommit om han visste att Kim inte var där och att han skulle vara själv med dig och Robin och Anders? Det vet jag faktiskt inte, det kan inte jag svara på. Jag vet inte om man ska komma eller inte. Det är ju i alla fall någon som har skickat hotfullt till honom den 19 maj från Anders telefon. Ja, tydligen. Så han måste ju rimligtvis haft någon uppfattning om att det var någon som var arg på honom. Hur ska jag kunna svara på det? Jag bara tänker att... Det svarar jag hans tala. Jag vet inte. Men hur såg det ut? Det var ju detta med att din väska var borta då. Kimmo eller Edmund hade tagit den. Ja. Så nämns det ju pengar i det här, ditt första förhör. Vet du någonting om några pengar, några skulder? Det är något som ni har pratat om på något sätt? Nej. Nej. Ett vittne som heter Jenny Nyberg som har hyrt ut en lägenhet till Edmund. Ja. Har berättat att du och Robin har sökt Edmund och att det var på grund av några skulder kring den 25-26
maj där. Är det något som du känner igen? Nej. Utanför hans lägenhet där på Johanne Lundsgatan. Kan hända att jag varit där med honom. Kan hända. Jag... Du skulle kunna ha varit där, men det är inget du... Nej. Nej. Inget som jag har liksom... Nej. Varit på minnet eller någonting. Mm. På så sätt. Vid den här tidpunkten, hur var det med din ekonomi? Hade du... Var det många som var skyldiga dig pengar eller var det tvärtom? Ingen var skyldig med pengar. Ingen var skyldig med pengar? Nej. Var du skyldig någon annan pengar då? Nej. Okej. Det här vittnet som Robin träffar, som han cyklar och träffar. Då var inte du med såklart, för du cyklade till polisen. Men det vittnet har ju berättat att Robin har sagt att det var han som högg och de andra två höll fast. Har du någon kommentar på det? Jag har inte hållit i honom. Och inte Anders heller, vad jag vet. Varken han eller jag höll i honom. Jag har inte gjort det? Nej. Har ni omringat eller försökt få honom att stanna kvar? Nej. Ingenting sånt. Kunde han fritt gå därifrån? Ja. Om han hade velat så kunde han gått. Mm. Så ja, jag var inte arg på honom på det sättet heller. Liksom, vill han gå så gå. Mm. Det är upp till honom. Som jag förstår det rätt så kom han dit och du visste inte att han skulle komma? Nej. Och han kommer in och först är det... Ja, det är lite irriterad stämning från hans sida. Mm. Och du har i och för sig också varit lite irriterad på honom, men det är ingenting du tar upp då? Nej. Nej. Alltså, nej, det kändes inte nödvändigt överhuvudtaget, faktiskt. Så nej. Jag, ja. Jag tänker att det kanske är naturligt om man då ska prata ut om saker. Om han tar upp saker han är irriterad på. Han började veva mot mig. Mm. Så jag fick tag i honom och lugna ner honom. Sen kunde jag riktigt inte prata med, för då hände ju allt annat. Mm. Jag har varit hyggen och... Så det är svårt att prata med honom då om sådana grejer. Mm. När han verkligen blir skadad. Mm. Jag stannar där, tack. Advokat Odén, några frågor? Du sa här precis innan att ingen var skyldig dig pengar. Du var inte skyldig någon annan pengar. Mm. Hade du behov av pengar? Ja. Tack. Advokat Massi. Mm. Du, jag, Daniel, jag tänkte på det här greppet. Mm. Du berättar ju, det finns en situation där du faktiskt håller fast honom. Ja. Gör ju. Ja. Även om det, du och Anders inte har hållit fast honom. Mm. Sen har jag, om jag har förstått det rätt, förstått att det är ju det är liksom innan det här hugget utdelas, ja. Och det liksom sker till och med någon form av paus eller break däremellan som går åt sidan. Aha. Har jag förstått det rätt? Ja. Sen är det därefter det här händer med hugget, eller hur? Yes. Tänk på det där greppet som du då tar om Edmund. Vi fick ju se på den här rekonstruktionen, hur det gick till. Ja. Tycker du att det kom fram tydligt där? Ja, det tycker jag. Ja. Jag tänkte att den här polismannen var ju ganska stor. Ja. Jag har förstått att, och då har vi ju förstått utav rättsintyget bland annat, att Edmund var inte så stor. Nej. Men det är så som jag visade. Att du är liksom snett bakom honom, kan man säga. Ja. Och tar ett omfamne om honom. Ja, det stämmer. Okej. Och i det läget, varför tar du tag om honom? Vad är liksom syftet då? Lugna ner honom. Det är för att lugna ner honom? Ja. Inte för att hålla fast honom för någon annan? Nej, nej. Nej, utan bara för att lugna ner honom? Ja. Okej. Okay. Och blir han lugn? Ja. Han blir lugn. Och vad gör du då när han blir lugn? Jag hoppar lite åt sidan, typ 5 decimeter som jag visade.
Och liksom vi tittar på varandra. Ja, du släpper honom? Ja, ja, ja. Helt och hållet. Så jag sitter liksom, och vi tittar på varandra rätt i ögonen. Och säger inte så mycket, bara tittar på varandra. Sen så kommer ju Robin och plockar upp vapen från golvet liksom, och hugger honom. Där har ju du sagt, lika bra att ta det nu, så att det inte blir några missförstånd. Där har ju du sagt att du alltså i vart fall i rekonstruktionen, och jag vet från tidigare för att du egentligen säger att det ser ut, alltså han böjer sig framåt som om han plockar upp någonting. Yeah. Men ser du egentligen föremålet? Nej. Nej? Alltså jag ser inte om det är en kniv eller en skruvmejsel, men ja. Så, och eftersom du inte kan skilja på om det är en kniv eller skruvmejsel, är det så att det är en spekulation från din sida då att det är i det här läget som någonting plockas upp? Nej. Någonting plockas upp, men du vet inte vad. Yes. Är det så man ska tolka dig? Exakt. Okej, då förstår jag. Och en annan detalj som jag tycker också kan behöva ett förtydligande. Mm. Det är vad som sker direkt efter. När du har berättat att Edmund försvinner. Ja. Anders försvinner. Robin försvinner. Från det läget vill jag att du så noggrant som möjligt berättar vad du minns. Jag tar mina kläder. Varifrån? I garderoben, som jag visar på rekonstruktionsvideo. Mm. Minns inte om jag stängde den eller inte. Men jag hade mina skor på mig då. Och så fort jag hade fått upp mina kläder så sprang jag direkt ut. Ut ur porten och sen vänster bortåt. Ja. Jag tror åklagaren visade, och jag tror att jag minns att det var någonting sånt du också har berättat till något för. Att du gör en avstickare höger först, att du tittar runt hörnet och sen drar. Ja. Stämmer det? Ja, lite snabbt. Ja. Ser du någonting då när du gör den här, när du tittar runt husknuten? Jag ser bara offret, om man säger så. Edmund ligger ner. Där ser jag. Men sen vänder jag mig och springer. Mm. Och jag varken hör eller ser ambulans eller polis i det syftet. Okej. Okay. Så när du lämnar huset, när du liksom har när du lämnar själva byggnaden och börjar springa åt vänster. Ja. I det läget, inga sirener. Nej. Och du ser heller inte någon blåljus eller ambulans eller någonting. Nej. Så du hör ingenting i det här läget? Nej, absolut inte. Och åklagaren visar också sakframställningsvis en liten skiss. Vi behöver kanske inte ta upp den, men en skiss över hur du liksom sprang till vänster en bit. Mm. Över någon gräsmatta och sen neråt längst Majorsgatan. Åklagaren får rätta mig om jag ser fel gata. Sen ner Majorsgatan, bort mot Regimentsgatan och sen bortåt vidare. Nej, uppåt. Ja, det blir uppåt eller neråt. Men alltså, det blir mot, man går ut så och sen vänster bort. Så är det Kapitensgatan, sen är det någon annan gata, jag vet inte vad den heter. Ja. Bakom. Och då sprang jag därifrån och rätt upp, rakt upp bara så här. Kommer du ihåg kartbilden som åklagaren visade? Ja. Med de här linjerna på? Ja. Stämmer den linjen hyfsat väl om hur du, vilken väg du tog, så att säga? Ja. Ja. Okej. Okay. Så tar vi det här med telefonen då. Den här Edmunds telefon tänker jag på nu. Ja. Är det så att du minns att du har tagit med dig hans telefon, eller är det liksom ett antagande att det kan vara du som har tagit med den här telefonen? Ja, det är väl antagande på det sättet. För att, ja. Mm. Jag trodde det var min, men det var någon annans. Men jag vet inte om det var... Har du, när du pratar om det, har du någon känsla, någon minnesbild någonstans som säger att det här kan ha hänt, det här kan jag ha gjort? Ja. Alltså det här med telefonen? Ja. Ja, alltså någonstans så är det någon fundering i tanke på att det kunde ha varit så att jag fick med mig hans istället för min egen liksom. Istället för din egen? Ja. Okej. Okay. Sen så hamnade den i den här, kan det vara du då som har lagt den i den här blomkrukan eller vad vi ska kalla det för? Kan mycket möjligt vara jag som gjorde det. Okej. Okay. Men jag är inte 100 på det. Nej, jag förstår. Nästa minnesbild, därifrån. Vi befinner oss i det området kring den här blomkrukan. Vad gör du? Nej, jag springer ju fortsätter. Jag springer liksom rakt upp. Så är det, jag tror det är en park som kommer. Jag är inte säker, men det är någon parkliknande ställe som kommer.
Så jag genar rakt över parken. Kommer till något ställe där det är trevåningshus och något höghus, tror jag. Jag är inte säker. Där omkring hittade jag min cykel. Den vita. Tror det var. Ja. Och sen? Sen cyklade jag till polisstationen. Men jag kommer inte ihåg vilken väg jag tog eller så liksom. Eller vad klockan var, ingenting. Nej. Men ingen avstickare utan... Nej. Alltså det var bara alltså så. Jag visste inte vad jag skulle göra. Och jag dividerade med mig själv lite grann. Och sen... Ja, jag måste säga det till polisen. Att ja, får se vad som händer. Jag drar dit. För och jag var orolig och chockad och alltihopa liksom. I det här läget då, jag vet att det är svårt att dra sig till minnes exakt vilka känslor man hade och vad man tänkte på och så vidare. Men om vi försöker dra oss tillbaka till själva händelsen. Vad var din känsla liksom över situationen, det här som hade hänt? Kände du dig på något sätt inblandad i händelsen? Ja, det gjorde jag när det hände. Ja, på vilket sätt då? Liksom, alltså, på vilket sätt kände du dig? För att jag var på plats. Där det var. Det är så jag kände mig inblandad. För att jag var ju faktiskt där. På plats liksom. Jag tänkte på det här också som hade hänt precis innan. För det handlar ju egentligen utifrån din beskrivning. Och då får du rätta mig om jag säger fel nu. Ja. Utifrån din beskrivning så är det ju, vad kan det vara, några få sekunder. 3, 4, 5 sekunder från det att du... Liksom hoppar åt sidan. Håller om honom, hoppar åt sidan. Och sen så händer det här med det här hugget som du har beskrivit. Ja, ungefär 30 sekunder kanske. Alltså kortare kanske till och med. Ja. Kan den händelsen att du på något sätt ändå har varit i någon form av bråk med Edmund också ha gjort att du har känt dig inblandad i händelsen? Ja. Förstår du vad jag menar? Ja. Okej. Jag förstår exakt. Men du väljer att åka ner till polisen. Du försöker inte smita och nej. Jag sätter dig på ett tåg någonstans och gömmer dig. Nej, jag sticker direkt till polisen. Jag får cykeln och där så blir det. Nej, jag måste åka ner och förklara. Var ställer du cykeln? Jag trodde jag hade ställt den. Nu vet vi, för jag har sett på förundersökningsbilder att den står ju precis jämte polishuset, men jag trodde det var 2 kvarter bort, faktiskt. Okej, du trodde du hade parkerat 2 kvarter bort och då gick resten av vägen? Ja, och sen parkerat jämt på polishuset. Hur kommer det sig att du inte minns det då? För det är ju liksom, det är en stor skillnad att gå 2 kvarter. Jag vet faktiskt inte att jag tar svaret på den frågan. Alltså varför jag gjorde så eller sa så. Kan det också bero på den här chocken som du beskrev? Alltså, du har ju berättat att du knappt minns någonting från det här föret bland alltså, annat. Det är mycket möjligt, för jag visste inte vad jag skulle känna. Jag kände mig helt tom. Helt tom och liksom chockad. Jag kände mig illamående och sådana grejer. Så jag har svårt att och verkligen förklara varför eller hur det hände. Att jag ställde cykeln jämte, fast jag sa 2 kvarter bort. Liksom. Jag har ingen bra svar på den frågan. Jag vill läsa upp en sak ur förhöret med dig. Det här första förhöret som hålls med dig. Och du säger till rätten bara att det är samma förhör igen. Då. Det är det som är fel, som börjar på sidan 1675. Om åklagaren kan hjälpa mig igen. Ja. Då vill jag läsa i slutet av 1676 och ett par stycken in på 1677. Det är slutet av 1676. Var det inte detta, eller? 1676. Ja, det står ju det. Nej, där. Nej.
Nej, det är inte samma sida. 1676, precis. Lite längre ner. Lite till. Och lite till. Den går någonting ner. Okej, du har en sån här som hoppar vidare. Ja, men då läser jag därifrån. Från fru ordförande, från det, precis ovanför det sista gula fältet. Därifrån läser jag. Eller varför är du rädd? Om jag börjar med den frågan. Jag är rädd för grabbarna som gjorde det här. Det läste ju åklagaren också upp för dig förut. Ja. Men jag fortsätter. Mm. Ja, är de. Varför är du rädd för de grabbarna? Har du gjort någonting? Jag sitter här och pratar med er. Ja, okej, okay, tystnad. Men det vet ju inte de, eller hur? Nej, men de kommer få höra bandet. Ja, det finns ju, det är ju ingenting. Någon får ju inte ta del av någon förundersökning först det absolut i så fall det sista. Är man misstänkt för brott och låt säga vi skulle gripa en person eller personer som har gjort det här då. Mm. När det sista som händer, och då sitter man ju frihetsberövad, det är att man får ta del av det som finns i förundersökningen. Fram till dess är allting hemligt. Det är ingen som får reda på vem som är hörd, vem som har pratat och vem som har sagt vad eller så. Sen säger du, men om man vill vara anonym då? Det kan vi tyvärr inte ta upp i förhör då. Men det finns hjälp och stöd. Och då säger du, jag kan säga direkt så här då. Jag vill överlämna mig själv då. Du vill överlämna dig själv. Mm. Mm. Och stanna där. Ja. Som, vad är tankarna? Har du någon minnesbild av det här? Det här med anonymitet och överlämna dig själv? Och... Nej, faktiskt inte. Alltså, nej. Som jag sa, jag kommer bara ihåg att han sa att jag var anhållen för mig. Det är typ där liksom. Det är typ där den där kommer du ihåg. Mm. Du har ju berättat för oss om drogmissbruk. Ja. Och att du till och med flyttar från Norrköping på grund av tunga droger. Ja. Och sen har du berättat om drogmissbruk i Borås. Ja. Hur var det vid den här tidpunkten? Alltså, den här aktuella dagen? Den andra juni. Jag var fortfarande inne i det där snurret med droger. Mycket droger. Men vet du om du var narkotikapåverkad under det här förhöret? Nej, det var jag nog inte. Men jag hade substanser i kroppen. Jag vet det. Det hade inte gått över. Jag vet det. Substanser i kroppen. Men du hade inte tagit droger eller någonting nej, den här aktuella dagen? Nej, inte den dagen heller. Mm. Okej. Okay. Sen tänkte jag ta upp det åklagaren också har varit inne på, men jag tänkte att du får faktiskt vara lite tydligare än det åklagaren, än de svar du gav till åklagaren. Och det är det här med vad du kallas i Borås. I Borås kallas jag för antingen Danny eller Danny Mars. Mm. Danne har jag hört också någonstans i någon har säkert sagt Danne också. Mm. Alltså, de flesta, alltså, de jag träffade kanske visste att det hette Daniel eller alltså på något sätt så hade jag hört eller någonting, men det är inte det namnet jag går efter här i Borås liksom. När du har presenterat dig för folk, hur presenterar du dig då? Danny. Danny eller Danny? Okej, okay, sen finns ju någon Facebook-profil, Danny Marsh, som vi också har sett åklagarna visa att det är sakframställningsvis. Ja. Är det din profil? Ja. Har du kallat dig för det också, Danny Marsh? Ja. Så har du till någon här i Borås kallat dig för Daniel Olsson? Presenterat dig som Daniel Olsson? Nej, inte på det sättet. Nej. Alltså det är ju, jag är en barndomsvän som bor utanför Borås. Han vet att jag heter. Jag kanske missförstod. Vi kan skippa barndomsvännen då. Ja. Men om jag säger så här. Har du till Edmund, Kimmo, ett stort antal vittnen i det här målet som jag vet att du har träffat några av dem. Ja. Robin, Anders, har du till någon av de här involverade personerna i det här målet kallat dig själv eller presenterat dig själv som Daniel Olsson? Nej, Danne eller Danny. Eller Danny. Ja. Danne, Danny. Danny. Det är så du har presenterat dig. Det stämmer. Ja. Vet någon av dem överhuvudtaget vad det heter då? Vet någon av de här? Visste Edmund,
att du hette Daniel Olsson vid den här tidpunkten? Det vet jag inte. Jag tror inte det. Är det någon som du tror har vetat om att du heter Daniel Olsson? Ja, det är säkert, för min plånbok var det stulen med mitt ID-kort. Så att, ja. Nej, men jag säger alltid Daniel och Daniel. Nej. På så sätt, alltså aldrig Daniel Olsson. Nej. Anledningen till varför jag frågar det är ju att åklagaren, får man väl ändå göra gällande, påstår att det antagligen är du som har skickat meddelanden den 19 maj. Ja. Där, från Anders Karlssons telefon. Mm. Som avslutas ett av dem med vänlig hälsning Daniel Olsson. Ja, nej, det skriver inte. Finns inte. Vad är det som är fel med det? Berätta i så fall. Jag skriver inte Daniel Olsson överhuvudtaget. Med tanke på att jag liksom flyttar hit till Borås för att börja om. Liksom. Och ny kula. Mm. Och då vill inte jag gå efter mitt gamla namn. Om du skulle skicka något meddelande eller någonting till någon, hur skulle du i så fall avsluta det meddelande på något sätt för att visa att det är du? / Danny, är det Danny eller Danny? Med vänlig hälsning? Är det, nej. Är det någonting du använder? Nej, jag gör / tecken så här. Mm. Och sen skriver jag Danny, Danny. Mm. Jag skriver ett MBH. Nej. Nej. Inte, nej. Okej. Det existerar inte. Ett ögonblick. Anders Karlsson, inte prata med åhörarna nu. Nej, okej. Varsågod. Mm, det är lugnt. Ge mig en sekund bara, jag ska bara kolla en sida för ordförande. Där. Jag kan göra så att jag kanske återkommer till den frågan jag har. Jag kan stanna där för tillfället. Advokat Sjöberg, några frågor? Inga frågor, tack. Advokat Wall? Ja, tack. Daniel, någon fråga från mig också. Ja. Du, efter att du självmant har gått in till polisen så blir du delgiven misstanke. Det har du berättat om idag. Ja. Och sen sker det ju ett förhör där du då har med dig advokat och är delgiven misstanke för brott. Var det rätt uppfattat av mig idag att du har ganska svaga minnesbilder från det här förhöret nummer 2 då? Där du, din advokat David, är med dig. Ja. Ja. Kommer du ihåg om du har uttalat dig om vad Anders har gjort eller inte gjort i det förhör nummer 2 då som sker den 4 juni? Nej. Du minns inte det? Nej. Och eftersom du inte minns det med rättens tillstånd så är det ett förhör som kanske åklagaren kan lägga upp då. Jag säger att det börjar på sidan 1680 och det sker den 4 juni förra året klockan 3 började. Och jag ska bara, eftersom du inte minns det själv då, visa på sidan 1682 långt ner. Där polisen frågar dig vilken lägenhet är det du är i. Och så svarar du hos någon äldre gubbe. Ja, säger polisen. Och sen säger du, han har inte någonting med saken att göra heller. Känner du igen att du har sagt så? Nej. Nej? Inte. Men stämmer det i och för sig? Vi har ju hört dig berätta här idag. Den äldre gubben som bor i den här lägenheten, det är ju Anders. Ja. Ja. Stämmer det att han inte har med saken att göra? Ja. Ja. Sen har ju vi under rättegångsdag 2 sett en rekonstruktionsfilm med dig. Ja. Ja. Det du säger om Anders inblandning och vad hans roll i detta är i rekonstruktionsfilmen. Är det riktigt det du säger där under rekonstruktionen? Ja. Ja. Och då kan jag konstatera att en av de sakerna du säger i den här rekonstruktionsfilmen, det är den äldre bara står där, han rör inte en fena, han gör och säger ej något.
Och sen lägger du till, det kommer jag verkligen ihåg. Och det kan man höra på den här filmen. Ja. Stämmer det med din minnesbild? Och är det riktigt det du säger där? Det är riktigt. Yes. Ja. Och idag så har jag hört dig säga följande när vi kommer till den centrala delen av händelsen den 2 juni då. Då säger du att när Edmund sitter i soffan, Anders stod en bit ifrån. Han var inte i närheten. Ja. Ja. Och sen har du också idag sagt att, om jag fattar dig rätt, att du har inte sett Anders röra Edmund vid det här tillfället när Edmund blir skadad. Ja. Det är riktigt. Yes. Tack, då har jag inga fler frågor. Är det några helt korta som jag missade innan här? Jag undrar, Daniel, det var ju blod från Edmund på ovansidan av din strumpa, din ena strumpa. Och sen också på din väska, den här lite kamouflage, militäraktiga. Vet du hur det har kommit dit? Eller liksom vilken del av förloppet? Alltså, vad jag tror, och jag tror jag kommer ihåg att han, när han ställde sig upp, så är det mycket möjligt att det har liksom skvätt. Alltså på mina strumpor eller på min väska liksom. Så där tror jag att därför har fått det på mig. Mm. Hade du din väska där? Ja, så är det runt mig. Mm. När du satt i soffan? Ja. Mm. Okej. Okay. Och sen undrade jag... Det är två konversationer som finns i ärendeanalysen. Sidan 23 och sidan 24. Det här är ju 19 maj. Det är ju samma datum som det här hotfulla då har skickats till Edmund. Så står det då, skickas offren Anders till Kimmo just. Svara din råtta, vi håller på att diskutera. Fråga vad Edmund är. Och sen då, ni går in och stjäl när Huta ligger och sover. Är det här någonting du har skrivit? Nej. Inte? Jag spelar inte dum nu, vart är Edmund? Nej. Jag tänker, detta är ju vid samma tidpunkt som du söker Edmund. Ja, men jag har inte skrivit det där. Nej. Som jag säger, jag har ju fortfarande min egen telefon. Mm. Så, ja, nej, det är inte Huta har ju sagt att han inte har skrivit detta och han kanske inte heller skulle skriva om sig själv som Huta, utan... Jag vet faktiskt inte vem det är som har skrivit det där. Nej. Så att, det är inte jag i alla fall. Det vet jag. Okej. Okay. Jag tänker att det låter som att det skulle kunna handla om den här väskan och att du och Anders kanske pratat om det och att du har lånat hans telefon och så vidare. Nej. Nej. Och sen slutligen bara apropå då den här väskan, så är det sidan 24 då i ärendeanalysen. Också detta är några dagar senare då den 23 maj. Då är det ju Robin som skickar till Edmund om och söker Kim och att du stjäl från fel folk och att han var hos Anders. Även detta låter som att det skulle kunna vara att det handlar om detta med att Edmund och Kim och var där. Är det något som du och Robin har pratat om? Nej. Att han kanske skulle hjälpa dig att få tag på dina saker? Nej. Nej. Okej. Okay. Stannar jag där, tack. En kompletterande bara för ordförande. Mm. Daniel, hej. Daniel. Någon fråga till dig bara. Var du igång i missbruk under den här perioden? Ja. Och vad var det för droger du höll på med? Amfetamin. Enbart? Nej, det var andra grejer också ibland. DMT. Mm. Hasch. Det var typ de tre grejerna. Flera saker? Ja, de grejerna. Schack, DMT, hasch. Okej. Okay. Var bara de grejerna. Ja. Tack, inga fler frågor. Jag kan ha en fråga. Direkt efter den här händelsen så har ju Robin sagt att du torkade blod med ett lakan på golvet.
Stämmer inte det? Tack. Någon mer fråga? Nej, jag hade egentligen, men jag tror att det passar sig bättre med ett kompletterande för efter eventuella vittnesmål. Så. Det finns ju möjlighet till det. Så. Inget ytterligare från åklagaren? Nej. Då är förhöret slut.